på allvar nu. Ja. Mm. God dag, har ni något färskt bröd? Nej, men vi har gammalt från förra veckan. Gott. Det är klart att vi har färskt bröd. Men det här är ju, det är ju snustort. Det är hopplöst. Vi glömmer det där brödet. Vi tar något annat istället. Vi säger att jag har en gubbe som ska ha choklad. Jag skulle vilja ha lyxchoklad. Lyxmodellen? Ja. Oh. Det är den här. Den är väldigt god, men... Kexchoklad, då? Rena kex. Goda. Jag tror inte jag vill ha något av detta. Tabletterna. Vi tar något helt annat nu, tycker jag.